människa, utan bara en liten lort. Sagor är inte farliga för barn, och det är inte drag queens heller. Men populism och intolerans, det är farligt för barn och för vuxna. När högerpopulister försöker bestämma över kulturen och förbjuda sagoläsande drag queens, begränsar de barns frihet. Berätta slutet av sagan. Ja visst, det kan jag göra. Jag kommer aldrig acceptera att förtryck och fördomar håller någon tillbaka. Well, the idea was to use my office to show that drag queens reading to children is nothing strange or dangerous.